Har ålder någon betydelse när man spelar piano? Svaret är både ja och nej, fast kanske inte på det sätt som du tänker dig. Det här är veckans not. Jag brukar säga att äldre, det blir vi alla. Men gammal, det är ett val. Och med det så menar jag att bli gammal, det är en mental inställning. Det har ingenting med ålder att göra egentligen. Det här gäller på de flesta håll i livet, men inte minst vid pianot. Här behöver vi skilja på 3 sorters pianister. Det är de professionella, det är amatörer som har spelat i många år, som jag själv, och det är människor som vill börja spela piano som vuxna. Egentligen tror jag inte att det är någon större skillnad att börja spela piano som barn eller som vuxen. Men det finns ett par saker som man ska se upp med. Dels är det ju så att som vuxen så kommer du inte ha någon förälder som flåsar dig i nacken. Att du måste gå till lektionerna eller att du måste öva och så vidare. Du behöver alltså lite mer disciplin och därför behöver du förmodligen också mer motivation än vad barn behöver. Å andra sidan, om du som vuxen bestämmer dig för att börja spela piano så har du ju den motivationen. Så det tror jag inte är något större hinder. Det är sant att barn förmodligen har lite mindre stela fingrar, men jag tror inte att det är en avgörande faktor. Därför att som vuxen har du ju gengäld större händer än barn och det är en fördel när man spelar piano. Och du har också förmodligen mer tålamod, särskilt om du är motiverad att spela. Vad gäller pianister som mig, som har spelat i många år, började som barn och sen haft uppehåll som vuxen i 10 år i mitt fall och sen börjar att spela igen, då ser vi lite andra problem som kan uppstå istället. I mitt fall så var det att jag hade glömt bort tekniken. Alltså det är ju inte så svårt att komma ihåg att trycker jag ner en tangent så kommer den tonen att låta. Men det handlar ju om hur ska man liksom hålla fingrarna, händerna, kroppshållning. Jag har fått in den här kontorspåsen. Man sitter och skriver vid datorn och så kan man inte spela piano. Då måste man ha en annan kroppshållning. Så därför gick jag och tog ett par lektioner för att komma tillbaka in i själva pianotänket efter mitt uppehåll på 10 år. För mig, i mitt fall så räckte det med 5 lektioner. Jag skulle kunna gå fler, men just nu så har det fått räcka så. Om du istället är en amatörpianist som inte har haft något längre uppehåll, då tror jag att då kommer du inte att känna alls att det är något problem. Du har liksom hållit på att spela piano hela tiden. Det är inget konstigt att fortsätta med det när man är 30, 40, 50, 60. Man bara fortsätter med något som man alltid har gjort. För professionella pianister så handlar det ju mer om att det blir lite som ett yrke eller kanske mer som en konstnärskap. Det blir andra förutsättningar än för en amatör. Men i grunden är det kanske samma drivkrafter. Alltså, om du är fullvuxen och har spelat piano i hela ditt liv, fortsätt med det, tycker jag. I alla fall så länge du själv vill det. Det finns inget bäst före-datum för pianister. Om du spelade piano som barn och sen tappade bort det under ett antal år som vuxen och du nu funderar på om du ska återuppta piano eller inte. Ja, alltså har du börjat ens att tänka i de banorna så tror jag att det är en bra idé att ta upp spelet igen. Men då kanske det också kan vara värt att ta ett par stycken pianolektioner för att komma upp på banan igen tekniskt. Så du inte blir sittande och får spela lunka på. Oavsett om du är en amatörpianist som har haft ett antal års uppehåll, som jag, eller om du är total nybörjare, så skulle jag absolut råda dig att göra slag i saken. Piano har ingen åldersgräns. Med det sagt så vill jag ändå ge en varning. Det är lätt hänt att falla i fällan att ge sig på stycken som är svårare än vad du kan hantera just nu vid pianot. Det är som en trappa och du behöver ta det steg för steg för att komma till det trappsteg så att du kan spela det här stycket som inspirerade dig att sätta dig vid pianot.
På den här kanalen, Lagom Piano, så vänder jag mig framförallt till dig som är amatör eller nybörjare vid pianot i vuxen ålder. Om du känner att det här är något som du vill se mer av, klicka gärna på prenumerera-knappen och glöm inte att gilla den här videon. Och det var dagens sista not.